I slutet av 1800-talet hade Sankt Pauli församling vuxit så kraftigt att det fanns behov för ytterligare en kyrka. Man lät också bilda en ny församling, Sankt Johannes församling. Kyrkan som liksom församlingen fått sitt namn efter aposteln Johannes byggdes i början av 1900-talet och ritades av Stockholmsarkitekten Axel Anderberg. Denna var egentligen specialiserad på teaterbyggen och hade bland annat ritat teatrarna i Norrköping, Kristianstad, Karlstad, Linköping samt Operan i Stockholm. Ovanför dörren står det 1906, som var det år då kyrkan planerades att invigas men en konflikt på arbetsmarknaden försenade invigningen, som kunde ske först i juni 1907. Men trots detta var en del av inredningen då ännu inte klar. Fasaden består av handslaget tegel från Börringe tegelbruk men här finns bland annat också inslag av kalksten från Närke och Gotland. I toppen på det 60 meter höga kyrktornet hänger det tre kyrklockor som göts 1906 av M och O Olsson i deras filial i Lübeck. Kyrkan har inget vapenhus och dörrarna leder rakt in i mittskeppet. Invändigt liksom utvändigt är kyrkan fylld med rosor, huggna i sten, snidade i trä och även målade. Rosen är en Kristus-symbol och därför kallas Sankt Johannes kyrka för Rosornas kyrka. För dekorationsmålningarna i kyrkan som utfördes 1922 stod målaren och konstnären Johan Guldstrand. Kyrkans triumfbåge lät han bland annat pryda med den svenska reformatorn Olaus Petri, uppe på vänster sida och nedanför hans danska motsvarighet Klaus Mortensen, som en hyllning till Malmös danska historia. Klaus Mortensen var verksam just i Malmö efter reformationen. På andra sidan ovanför predikstolen finns en bild av Martin Luther. Predikstolen från 1907 har LEF-tavlor med motiv ur Jesu liv, skapad av Carl Andersson. Golvet i koret är belagt med marmor med inläggningar av vit, vitsvart och röd marmor bruten i Italien och Frankrike. Altartavlan är gjord helt i ek och invigdes 1909. Altaruppsatsen, ramen och den ställning tavlan sitter på är snidade hos Malmö Snickerifabrik och relieftavlan är gjord av skulptören Hans Sörensen Ringi som använde sin egen familj när han snidade. Hans barn stod modell för de två barnen på Jesu vänstra sida och den knäböjande kvinnan på samma sida är hans hustru. Överstycket togs ner på 1950-talet men sattes åter upp 2016. Flera gipsavgjutningar har gjorts av altartavlan och några av dessa används av kyrkor i bland annat Norrland och Finland. Dopfunten av sandsten är skapad av Kristoffer Keppner i Malmö. Kistorien är byggd i Nederländerna. Och i huvudorien som är byggd 2008 av Åker Manolund i Kista utanför Stockholm finns pipor från flera andra tidigare orglar.